Adjektiv komparation del 3. Sista bilden. Och så har vi grupp 4. Och det är adjektiv som slutar på ad, ande, ände och många gånger isk. Skadad, mer skadad, mest skadad och i bestämd form mest skadade. Spännande, mer spännande, mest spännande och i bestämd form mest spännande. Det blir samma eftersom det redan slutar på vokal. Leende, mer leende, mest leende och samma i bestämd form eftersom det redan slutar på vokal. Typisk, mer typisk, mest typisk, mest typiska. Till den här gruppen hör också adjektiv som är extra långa eller svårare att komparera. Då lägger man alltså till mer och mest. Nu ska vi träna. Lycka till!